Välkomna ska ni vara till Politikrapporten. Det här är vår dagliga rapport om det som bubblar inom politiken just nu. Och nu är det ju bara 10 dagar kvar till valet, så nog bubblar det allt. Och med mig här i studion för att prata om just detta har jag Aftonbladets Lena Melin. Välkommen hit. Tack så mycket. Henrik Thorhammar från Svenska Dagbladet. Välkommen också du. Tack så jättemycket. Vi ska titta på den senaste demoskopen som kom här i början av veckan. Vad säger ni om de här siffrorna som vi fick se då, hörni? Att det är ganska jämnt. Och att, men den stora överraskningen här mätningen var att Sverigedemokraterna gick om Moderaterna blev större. Mm. Hur väntat eller oväntat var det, Henrik? Alltså, med hela den här brasklappen att siffrorna, det är lite osäkert just nu och snart kommer vi få ett riktigt resultat. Gud, nu låter jag som en politiker. Så det är ju ändå en tydlig tendens, det vi sett i nästan alla mätningar, att Sverigedemokraterna går om Moderaterna, och frågan är varför. Och det finns ju lite teorin att Moderaterna har dels gjort liksom Sverigedemokraterna så släppt in dem i värmen, att väljare som inte kunde tänka sig att rösta på dem innan nu kan göra det, för man har gjort det hela. Och att när man pratar så mycket om brottslighet, då är det ju faktiskt Sverigedemokraterna som numera äger den frågan, och då går de bättre. Mm. Den här mätningen kom ju i början av veckan. Skulle ni säga att det är det här det bubblar mest kring, just hur det går för Sverigedemokraterna, att de verkar vara så starka? Alltså jag som helt har snöat in på el tycker att det bubblar kring elen också. Mm. Men absolut, även detta. Mm. Och egentligen att det går så dåligt för Ulf Kristersson och Moderaterna, det är ju det som är liksom problematiken. Och man kan nog känna stressen från den moderata partiledningen. Vad ska vi göra för att liksom få tillbaka initiativet? Mm. Ja, när det är så kort tid kvar, för då måste vi verkligen lägga in högsta växeln om det ska gå bra. Mm. Mm. Om det här skulle vara valresultatet som vi såg, Henrik, skulle då Sverigedemokraterna få ingå i en regering? Jag tror inte det. Jag tror fortfarande att det har varit det tydliga liksom beskedet från Moderaterna, från Kristdemokraterna och framförallt för Liberalerna, om de nu kommer in. Jag tror att det skulle bli alldeles för svårt för dem att släppa fram Sverigedemokraterna. Vad tror du, Lena? Nej, jag tror det tvärtom. Jag tror att det skulle. Jag tycker att fram till nu så har Jimmie Åkesson verkat helt lugn med att hans parti kommer att stå utanför regeringen. De kommer att vara jätteviktiga för samarbetspartner om högeroppositionen får flest röster i valet. Men jag tror att det blir väldigt svårt för Jimmie Åkesson att liksom tygla sitt eget parti. Att förklara för dem att nu är vi jättenära våra drömmars mål, och jag kommer ändå inte att utnyttja situationen. Jag tror att det blir jättesvårt. Mm. Och att han inte kommer klara av det. Och därmed så, eftersom Ulf Kristersson är väldigt intresserad av att bli statsminister, så kommer han att vika, tror jag. Mm, vad tror du då, Henrik, när du hör Lenas analys? Ja, alltså, det är just det inre trycket från Sverigedemokraterna. Och vi ska väl säga att det fanns ju också förra valrörelsen, det fanns ju också siffror som också då visade att det skulle gå väldigt bra för Sverigedemokraterna, och så blev inte valresultatet. Så återigen, vi får ju vänta verkligen till valnatten för att få det slutgiltiga. Och precis, trycket från hans liksom sympatisörer att nu måste du verkligen stå på dig, det är jättehårt. Och annars, om det inte blir regeringsbildning, men då måste det krävas väldigt stora saker. Nu börjar han säga så här, det här är ultimativa krav när han kräver x antal miljarder till rättsväsendet, så att han har ju skärpt tonen. Och det finns ju lite parallellen såklart till andra sidan. Nu har det varit lite lugnare där, men nu drar det upp igen det här gamla avtalet. Magdalena Andersson och Nooshi Dadgostar bråkar om vad man egentligen kom överens om för att Vänsterpartiet skulle släppa fram Magdalena Andersson som statsminister. Och då säger ju vi förstår sig på det ofta så här att nej, men det är så klart att liksom Vänsterpartiet kommer släppa fram Magdalena Andersson som statsminister. Men samma sak, de säger nej, vi kommer inte göra det om inte vi får sitta i regeringen. Och om vi hör det tydligt från Jimmie Åkesson, nej, men då kanske vi måste börja kalibrera om. Mm. Ja, det finns utmaningar, och vi ska ta och titta här på DN Ipsos. De ökade, eller deras mätning så ökade SD till 22,2%. Det innebär att M plus KD tillsammans blir jämnstora. Vad innebär det om de skulle bli så här stora, Lena?
Ja, alltså dels att de då ju är riksdagens näst största parti med en bred marginal, och det kan ju vara väldigt svårt för Moderaterna att ta igen även på sikt, alltså i nästa val, för att på något sätt så när partier etablerar sig på sån där hög nivå så gör de ju väldigt mycket för att behålla den positionen, och det kommer ju Sverigedemokraterna också göra i så fall. Men vad det framförallt betyder i det korta perspektivet tror jag inte är jättemycket faktiskt, därför att Sverigedemokraterna har ju gjort tydligt att de kommer att ställa tuffa krav, och att även om beroendet så att säga på pappret ökar, så är det ju i verkligheten ungefär detsamma. Mm. För alltså beroendet från Moderaterna och från KD för att bilda regering. Mm. Vi hade lite frågestund här igår, Henrik, och då kom det väldigt många frågor om huruvida Jimmy Åkesson kan bli statsminister om då blåa sidan skulle ta hem det. Absolut nej, skulle jag säga just nu. Jag tror framför allt för att det liksom det finns fortfarande hårda saker som har sagts väldigt tydliga, och alltså Johan Persson skulle vara helt körd om han släppte fram Jimmy Åkesson som en statsminister. Lika kört som att han skulle vara om man skulle liksom hoppa över och på något sätt återuppliva januariavtalet, tror jag. Mm. Men hur mycket makt skulle han få då, Lena, om han fick de här valresultaten, de här siffrorna från svenska folket? Vad skulle han kunna kräva? Jag skulle för det första säga att jag håller med Henrik om det här. Jag tror absolut inte att han kommer att bli statsminister i det här valet. Men, ja, men han kan ju kräva ganska mycket, därför att rent matematiskt är det ju så att om Ulf Kristersson vill bilda regering ihop med Kristdemokraterna, så måste han ha hjälp av Sverigedemokraterna. Det är så de började räkna redan efter förra valet och kom fram till att ja, det går inte utan att inlämna det här partiet i vår gemenskap. Så att det ger ju Jimmie Åkesson och hans partikamrater en väldigt bra förhandlingsposition. Mm. Men Henrik, hur skulle en regering se ut med SD som största parti men Ulf Kristersson som statsminister? Alltså det finns ju, om vi till exempel hoppar till Danmark, så fanns ju en liknande situation där liksom det borgerliga stora partiet där blev mindre än Dansk Folkeparti, men man lutade sig mot dem, och Dansk Folkeparti och Sverigedemokraterna är inte samma parti, det finns olika bakgrunder och sådär. Men de fick ju ut väldigt mycket i liksom politikförändringar. Och det jag tänker är väl så här problemet som Moderaterna tänker på, att om de liksom, Kristersson blir kvar, om den högra sidan blir större och han skulle bli statsminister, då kan han annars se ut. Men frågan är ju fortfarande då, ja, men hur ska man förhålla sig? Varför tappar vi till SD? Om en analys är att om man ett vart liksom förnära dem och liksom inte markerat mot övertramp, och kanske också att man har kanske låtit lite för populistisk och gjort massa utspel som inte har uppfattats som seriösa, och det är också liksom man slagit tillbaka mot dem. Ja, men då blir det ju problem att ge saker till Sverigedemokraterna, så då kanske man liksom måste hålla en hårdare ton där, och då blir det ju väldigt skakigt hur den här eventuella majoriteten skulle kunna regera i 4 år. Mm. Men hur ser relationerna ut då just nu, Lena, mellan de här partierna på högersidan? Hur är stämningen? Alltså, så här i slutet av en valrörelse så ser partierna väldigt mycket till sitt eget bästa. Generositeten är mycket begränsad, kan man säga. Och det kanske man också kan säga att det finns ett undantag i den här konstellationen, och det är den mellan Moderaterna och Kristdemokraterna. Och det tror jag underlättas av att det går inte så bra för något av de partierna. Så att ingen känner att den är hotad av den andra, så att säga. Det är ingen överströmning av moderatväljare till KD eller tvärtom. Ja, så kort sagt ansträngd, man hoppas på att komma in i en grön hage med för saftigt gräs på andra sidan valdagen. Mm. Henrik, sen har vi då Liberalerna och Sverigedemokraterna där relationen är lite frostig. Hur ser den ut? Nej, men det är såklart, de är liksom ideologiska motståndare på ett sätt, även om Jimmy och Johan verkar kunna liksom lita på varandra, pratar väl om varandra, så där finns det ju massa spänningar. Och det här, vi såg ju senast nu när Sverigedemokraterna har gått ut med liksom invandringsutspel, och då blir det diskussionen om att
folk som uppger i asylprocessen säger så här, nej men jag har konverterat eller jag är homosexuell, att Sverigedemokraterna har gått ut sagt så att man ska inte få använda dessa som svepskäl. Nu har, jag tror både M, KD och L varit ute och markerat här att nej, det här är inte vår politik, så där blir det ju fokus på massa tjafs på den högra sidan. Mm. Och då är vi tillbaka till hur det blir då, om det här skulle vara valresultatet på, ja, på valdagen, att ska man släppa in Sverigedemokraterna i Värmland eller inte? Skulle Liberalerna ställa upp på det, Lena, eller skulle de till och med byta sida då? Vad är din analys? Jag vet faktiskt inte vad jag ska tro om det, men jag tror att det är ett jättesvårt beslut för Liberalerna, för de har ju bundit sig massa verkligen i det här. Att först så stod de ut med att Stefan Löfven blev statsminister, och de till och med bidrog till det. De förhandlade till sig vissa partipolitiska triumfer, framförallt avskaffandet av värdskatten. Men nu har de ju hoppat tillbaka då och vill att Ulf Kristersson ska bli statsminister. Men samtidigt så tycker de ju inte om Sverigedemokraterna och vill absolut inte att de ska sitta i regering. Och där, om vi säger att Ulf Kristersson skulle plocka in, om situationen skulle bli den att de vinner, Ulf Kristersson plockar in Sverigedemokraterna i regeringen, då tror jag att det blir, att det är ett jättesvårt för beslut för Liberalerna att ta, hur de ska agera. Vi fortsätter att titta framåt, Henrik, om det här verkligen skulle vara så då att att de skulle sitta i den regeringen, tror jag däremot det skulle vara uteslutet. Det tror du? Ja. Men om vi tittar på de här siffrorna återigen då, och vi tänker oss att det här är valresultatet, vänstersidan, de tar hem det hela, men det är lite dålig stämning för man vet inte hur man går vidare. Hur tror du att det kommer att bli, Henrik? Nej, men det, om Sverigedemokraterna blir Sveriges andra största parti i riksdagen, det är ju liksom, jag får säga, nästan en formell position. Är det då Jimmy Åkesson som är den officiella oppositionen? Det är såklart, sossarna vill ju liksom lite skrämmas med så här SD-spöket och gör mycket av sin valkampanj på det här just nu i slutet, att det här, man var ute och pratade om ett säkerhetshot, och då blir problematiken till exempel, som partisekreterare Baudin sa, att nej, men då kan vi inte ha med det största oppositionspartiet som en partner i NATO-processen. Det blir väldigt många problem och spännande. Man ska lösa allting med från talman till positioner i riksdagen. Det är mycket som kan förändras. Och Lena, låt säga då att vänstersidan blir störst och att Sverigedemokraterna går om med Moderaterna. Hur mycket huvudvärk kommer Ulf Kristersson att ha då? Ja, han kommer inte ha någon huvudvärk här, för han kommer bli av med jobbet. Så att, han blir av med jobbet. Han kan åka hem till Strängnäs och tänka på något annat. Mm. Men däremot så är det ju så att jag tror att om Sverigedemokraterna skulle bli störst inom höger och oppositionen, så, och inte ha chans att bilda regeringen, utan de tvärtom är mindre än den andra sidan i politiken, då tror jag absolut att Jimmy Åkesson blir oppositionsledare. Och det tror jag är någonting som sossarna är skit, alltså rädda för. För att han här är ju en motståndare av en helt annan kaliber än Ulf Kristersson. Mm. Men hörni, det är 10 dagar kvar till valet nu. Det knappar in. Kan M vända den här trenden som vi ser i undersökning efter undersökning? Vad tror ni? Alltså, de pratar ju om att nu så ska det liksom handla om ekonomin och absolut elpriserna, men också liksom varna lite för vad det här hemska som lågkonjunkturen, hur illa kan det bli? Och det är ju många som är väldigt oroliga över det här, och då hoppas man att också kunna markera att jag vill då ha den här hårda arbetslinjen, då är ju SD alldeles för sossiga, och man hoppas att man ska liksom komma tillbaka till kärnväljarna via det. Och det fanns ju lite tecken från 2018 att det var moderat som egentligen gillade Kristersson mest, som ändå röstade på Åkesson för att mer skicka en signal till sin egen partiledning. Och kanske är det liksom så att i valbåset så ska liksom de komma tillbaka. Det är väl det som partistrategerna verkligen hoppas ska hända. Mm. Jag tror att en sån här nedförsluta som de befinner sig i slutet av valrörelsen är otroligt svår att vända. Alltså det krävs liksom yttre hjälp, någon händelse eller någonting som inträffar, tror jag. Mm. Vad har ni för puls då? Än så länge under kontrollerade former, tror jag. Skönt. Du, Henrik? Ja, nej, men just nu så är man så här, det är spännande. Det är spännande att det är jämnt, och det är verkligen jätteosäkert. Och som man brukar säga, att 10 dagar i politik, det är en livstid.
Eller som man också brukar säga, det går snabbt i hockey. Det får bli slutorden. Stort tack att ni har tittat på oss. Vi är tillbaka imorgon igen med mer politik.